det där skottet. Mattsson hänger enkelt med den överflyttningen. Det är trötta Frölunda-spelare nu när Färjestad fortsätter att behålla pucken under kontroll. 40 sekunder kvar i nummer 1. Överläggen Marcus Nilsson söker. Åslund, pucken går in! Grönlund. Larsson. Rekshani. Över på andra sidan för Larsson. Där! Och det är det! På pucken, han är inne nu. Här kommer Patrik Karlsson. Spelar för Sundström! Och då Frölunda har gjort mål! I nummer 1 underläge! Och det är första för säsongen för Johansson! Fagemo. Backläge finns Prins. De spelar i vägen, men han spelar smart. Det där inspelet går i mål! Det är 3-1 Frölunda! Åslund, Nilsson. Bra spelat. Här är Blam. Bryno. Nilsson. Och det äger för Åslund. Det är klapp, klapp, klapp! Och 3-2. Ekbom för Anders Grönlund. 4 Frölunda spelar i offensiv zon. Där är Fagemo! Och då är det 4-2. Kommer mot honom. Marcus Nilsson är där. Jesper Olofsson når den inte. Kommer avgörandet här. Simon Hjalmarsson kommer att skjuta mot tom kasse. Tränare i just Färjestad. Johan, vad säger du om vi börjar den änden, försvarsspelet där? Hur ser du på hur det har kuggat i? Nej, men vi har saker att göra i vårt försvarsspel. Det vore konstigt annars, tänker jag. Tidigt på säsongen och ganska mycket nytt folk på de positionerna. Så att, men vi har tid att jobba med det, så det ska vi se till att bli än bättre. Vad är viktigast där, att hitta rätt med liksom, nu snabbt? Ja, du tänker till nästa omgång, Björn? Nej, ja, eller bara de kommande matcherna, just om det är någonting som ni känner så här, men det här är inte okej, att det är ändå, även om det är tidigt på säsongen, att det här måste vi få ordning på. Ja, men vi behöver bli än mer synkade och än mer aggressiva. Vi har stundtals varit riktigt aggressiva i vårt boxplay, och vi pratar mycket om att kunna vara lika aggressiv i 5-mot-5-spelet i egen zon. Men där har vi ett jobb att göra, absolut. Mm. Prestationen är stort då, sett det senast, och jag vet att du var besviken trots att det blev seger. Hur var det idag? Ja, men någonstans så tycker jag ändå att vi över 60 minuter försöker och hela vägen in. Va? Sen, våra första 20 tycker jag är bra. Våra andra 20, där ställer vi till det för oss, släpper in målet i powerplay, om jag minns rätt. Och där, men ja, på något vis så äter vi oss in i det, och så gör vi 2:an i powerplay och liksom har ju match av det hela. Sen kanske vi inte riktigt hotar hela vägen in i tredje här då, men ja, vi ska fortsätta jobba med det och se till att få ordning på det. All right. Ja, men tack så mycket. Tack så mycket, Johan. Tack.